Välkomna allihopa till en ny kategori i kanalen. Keep me in the loop for all NBA 2K. Ja, välkomna tillbaka som sagt. Nu ska vi köra något nytt i den här kanalen och det är NBA 2K20. Och jag är väldigt glad att vi har tagit det här steget, eller i alla fall jag, till att börja streama lite basket. Jag har spelat basket när jag var mycket yngre, via datan, tack vare min farsa. Jag spelade NBA 2004, 2005, sen slutade jag med det. Tills nu, för nu är vi tillbaka igen. Och i denna kanalen, jag kommer inte att köra online till en början, utan jag kommer köra en säsong, eller karriär som det heter. Till exempel en story mode. Och det kommer vara så att jag kommer välja ett lag som består av äldre spelare. Det vill säga att jag kommer ladda upp ett team som har regerat i 90-talet. Och ni kan nog gissa vilka det är. Det är inte Lakers, det är inte Celtics, utan det är Chicago Bulls. Så, jag kommer ta er igenom en full säsong av Chicago Bulls och vi är ute efter att vinna en ring. Och vi får se hur det kommer gå. I alla fall, jag kommer få börja med att göra lite inställningar, kort och gott. Men ni vet i alla fall vad som väntar av i kanalen. Så håll ögonen öppna, gilla mina videos, så får ni göra det så himla bra. Ciao!